Igår fyllde Iphone 10 år och igår invigde Apple Steve Jobs Theater till minnet av grundaren Steve Jobs. Ett fantastiskt event. Känslosamt för oss som är lite Apple-människor och de som inte är Apple-människor fattar förmodligen ingenting. I alla fall, det intressanta är kanske produkterna. Ska man titta på mina vanliga källor så kan man tro att det inte hände någonting annat i techvärlden igår än att, att Apple hade sitt, sitt event där man då bland annat, vilket vi visste, skulle släppa en ny iPhone. Eh, men man släppte lite annat också. Så låt oss bara så bena igenom det lite snabbt och så ska vi se i slutet vad det här betyder. Jag kommer inte gå i detaljer men man släppte en ny Apple TV som naturligtvis har högre upplösning, bättre färghantering med full HD, bättre dynamiskt omfång och sådär. Lite kul där är att, att Sverige faktiskt syns på Apples karta. I den här Apple TV-appen som finns nu så flyttar man till SVT och via Play in i den och det känns ju som att det, det är lite kul att vi syns där. Men det var kanske det minst upphetsande. Man släppte en ny Apple Watch och det är inte den jag håller upp och har på mig. Den heter Series 3, den nya. Och det som kanske är spännande med den här, det som är riktigt nytt med den här, det är att det inte är, en en, inte är en klocka längre utan det är en telefon. Alltså telefonen flyttar in i klockan. Man gör en massa andra saker, man jobbar mycket med hälsa, man kommer att jobba med hjärtstudier och har engagerat forskarcommunityt runt, runt det där. Det jag gillade med den här lanseringen av klockan det var att man hittade tillbaka lite grann till den gamla Apple-tonen. När man inte bara pratade specifikationer utan man pratade vad den kan göra. Man pratar om 40 miljoner äm, ä, låtar på din arm till exempel. I och med att klockan nu är uppkopplad. Den, är alltså, den har ett eget simkort kan vi säga och, och fungerar precis som din telefon och är ständigt uppkopplad. Vilket betyder att du kan komma åt hela ditt musikbibliotek i den också. Äm, och, och I synnerhet och tillsammans med de trådlösa lurarna så alltså betyder det att du kan lämna telefonen hemma och ändå ha samma uppkoppling, samma kapacitet som vanligt. Det som också är kul är att om, om klockan blir en telefon så när vi då glider över på Iphone så pratade man ingenting om telefonen i den överhuvudtaget. Eh, utan mobilen har ju blivit någonting annat då. Vi kan nästan stryka telefon där. Om vi börjar med produktserien här nu så har Apple både den dyraste telefonen någonsin, för en Iphone X, flaggskeppet, kommer att kosta, börja på 999 dollar. Eh, man pratar om priser i Sverige uppemot 12-13 000, 000 kronor. Men man har också den billigaste iPhone någonsin. Man behåller SE sortimentet vilket betyder att man har en iPhone med ett insteg på 349 kronor. Eller 349 dollar. Eh, och det där är spännande. Andra features som man kunde förvänta sig, en OLED-skärm, en, en mycket bättre skärm än den tidigare. Och där kan man också se kanske lite grann av anledningen till att telefonen blir så dyr. Man pratar om att den skärmen kostar 125 dollar per enhet och det, det är mycket. Den nya telefonen är en riktig sensorfest. Den har enormt många sensorer, bland annat en, en höjdmätare nu också. Men framförallt sensorer på framskärmen då. Man har alltså plockat bort hemknappen, man har plockat bort touch-id på den här och pratar istället om face-id. Den känner alltså igen ditt, ditt ansikte. Och för att det ska funka i alla, under alla förhållanden och vara säkert, så pass säkert så att man säger att den är en på miljonen. Alltså, ehm, om du har en identisk tvilling, så kommer den tvillingen förmodligen, alltså en enäggstvilling, kommer den tvillingen förmodligen kunna läsa upp din telefon. Men annars är det så mycket teknik och så många sensorer och så mycket säkerhet inblandat i det här att det funkar. Och det funkar till och med i mörker och sådär. Det, det känns som att man är inne på något spännande där. Ehm. Naturligtvis grymma kameror. Det jag gillar med den nya setupen här är att den frontkameran, alltså den som du använder inåt dig, så här. det är kul att jag står med en Android-telefon här nu. Men den som du använder inåt dig den har tillgång till samma smarta applikationer som, som den riktiga kameran så att säga. Så att du har eh, den här profilfunktionen, eller vad heter den, eh, porträttfunktioner som kan lätta upp ansiktet och göra oskarp bakgrund och sånt. Det har du även i, i den frontriktade kameran. Eh, mycket uppskattat. En, en grön processor, den heter A11 Bionic och innehåller då bland annat en, en neural engine som man kallar det, som kan göra 300 miljarder beräkningar per sekund. Och den här, den här um, neural engine den är då bland annat ansvarig för allting som har med maskinlärning och ansiktsigenkänningen och de här bitarna i den. Så att den, den, den den är specialdesignad för den sortens tunga, krävande eh, processer. Men andra delar av A11-chippet är, är speciellt konstruerat för 3D-rendering och AR. Och AR är någonting man trycker på här mycket. Vi kommer att se massor av det i Apples AR-kit-system eh, framöver. Eh, eh, två timmar bättre batteritid och, och sådär. Allt är väl egentligen som man kan förvänta sig. Den lilla roliga grejen, det var väl att man har eh, Eh, möjlighet att skapa animerade emojis, så kallade animojis. Alltså du kan vara en, en bajskorv som pratar och rör sig eh, precis som du gör. Så att om du vrider på huvudet och, och den rör munnen och så vidare. Ja, ni fattar. Kul cool grej bara. Lite wacko. Två funktioner sticker ut. Inte för att de är nya utan för att när Apple implementerar dem så kommer det bli bättre än vad någon annan har gjort. Det ena är Face ID som vi har pratat om. Och här handlar det inte bara om att den känner igen ditt ansikte utan den känner också igen om du, är, om du tittar på telefonen. Så att du, måste liksom, du måste ge telefonen uppmärksamhet för att Face ID ska kicka igång. och Det tror jag kommer att skapa en väldigt sömlös upplevelse av det. Och som vanligt när det gäller integritet och sådär så är Apple bäst i klassen här vill jag påstå. Man har alltså, med din Face ID så är det ingen kommunikation över nätet mot molnet och sådär. Utan all beräkning och all lagring sker lokalt i din telefon. Till och med i en speciell del av chippet, av processorn som man kallar för, för Secure Enclave. Där liksom, ingenting annat kan komma åt den delen. Det är i alla fall teorin. Summa om man tar säkerheten på allvar och integriteten på allvar. Men den andra funktionen som sticker ut är då trådlös laddning. Eh, och det är ju inget nytt heller. Eh, det är till och med så här att Ikea säljer en serie idag för trådlös laddning som heter, eh, ja trådlös heter den tror jag, som bygger på en standard som heter Qi. Och det är samma sak här med Apples produkter. De är anslutna till, till den standarden. Så att om du köper en Ikea trådlös laddare idag, en sån här laddplatta, så kan du alltså lägga telefonen på den också. Morris vill att jag ska säga laddmatta. Parentes. Anyway. Um, det Apple gör här är att man töjer den här standarden lite grann så att flera produkter kan laddas på samma, på samma platta. Eh, och det betyder alltså att du kan lägga din telefon och dina trådlösa airpods och din klocka på en och samma matta. Och Det är lite nytt och man hoppas att Chase ska ta upp det här i standarden och så. Så, man skulle kunna prata länge om det här. Jag tyckte det var en bra lansering man gjorde igår. Det, det var en bra show. Eh, telefonen hängde sig bara en gång. Oops, let's go to backup. <hör> Men ska jag sammanfatta det, så hela den här rörelsen vi ser här nu där, där klockan blir telefonen och telefonen blir inte en telefon. Där det blir trådlös laddning, där det blir kontaktlös upp öppning av telefonen där säkerheten flyttar till face-id, från touch-id och så där. Det är att allting handlar om att sänka friktionen. Alltså mindre friktion, lägre trösklar, tekniken ska bli enklare att komma närmare dig jag hantera. Och jobbar du med någonting som har med människor att göra, oavsett om du tillverkar produkter eller du levererar tjänster, så ha den tanken i huvudet idag. Hur kan vi sänka friktionen? Hur kan vi skapa en upplevelse av den här produkten som är så nära zero friction, ingen friktion som helst överhuvudtaget. Hur kan vi jobba på det? Klura på det, för jag lovar att Apple klurar på det, varenda ledig stund. Zero friction.